ett slurdig aktiebolag. I den situationen bortrövas under mystiska omständigheter konditorgeniet Carl Otto för att han ska tvingas utveckla en formel som ska ge Dr. Sluring världsherravälde. Privatdetektiven Max Legal tar sig ut till grädfabriken tillsammans med Carl Ottos syster Isabella Brulé. Kommer de två att lyckas sätta stopp för Dr. Slurings plan om att förvandla hela världen till en enda stor grädtårta, eller är det för sent? Dr. Sluring, de är här nu. Vad är det för dumheter? Tänk på att du ska äta 100 sugebakelser till ikväll! Marzipano! Nu ska det gå undan! Koppla på jetmotorerna! Vem var det? Jag måste iväg till en mötesplats för att kunna ta mig in på Slurdeg AB senare ikväll. Max Legal! Du kommer aldrig få se henne igen! Nu ska vi se här så alla reglagen står rätt här. Thank you.
Mitt namn är Max Legal och jag kan branschen. Men under min tid som privatdetektiv har jag aldrig upplevt ett liknande fall där världens undergång har varit så nära. Hade det inte varit för att den där vackra tjejen Isabella Brulé hade dykt upp hos mig den där kvällen så skulle vi antagligen aldrig ha kommit doktor Sluring och hans ondskefulla kumpaner på spåren. Och det var så här hela historien började. Då är diagnosningsprocessen i full gång! Nu åker vi in till stan och rånar några konditorier! Sätt fart! Här är det! Jag har hört att ni ska ha en jättestor bröllopstårta här! Här är det någonstans! Nej! Marsipan, sätt igenom lokalen! Ja, doktor. Nej. Annars kommer marsipanen här att ta hand om er! Åh, konfektor! Det här har vi verkligen gjort bra idag! Nu åker vi hem till laboratoriet och analyserar innehållet i tårtorna och bakelserna och kakorna! Underbart, chefen! Sovren på torsdag. Sverige igen. Cirka 112 konditorirån har under dagen genomförts över hela landet. Från Haparanda i norr till Ystad i söder. Och polisen har misstankar om att den store konditorispinnaren doktor Sluring ligger bakom dessa hemska dåd. Men hittills har inga bevis kommit fram. Slut. Ja, det här är bara början av det. Ska det bli? Ja. Mina kära vänner. Snart kommer vi att ta över försäljningen. Av alla gröntårtor i hela landet. Doktor Sluring, jag har fått ett problem. Vad säger du? Marsipan har blivit tokig, han har fått kortslutning. Titta! Marsipan är tokig! Nej, vad säger du? Kaffe! Fyll på! Bra! Han lugnar ner sig nu. Det här är precis vad han behöver. Jag kan inte tro mig om jag skulle berätta det. Försök. Jag måste få veta allt. Carlotta har räknat ut en formel som ska omvandla allting till grädde. Men det är helt fantastiskt. Hur skulle han använda den? Vad skulle han med den till? Formeln skulle göra att barnen i Afrika skulle kunna ha tårtkalas precis varenda dag. Jaha, jag förstår. Men... om doktor Sluring har alltså tagit på. Nu är världen en skurk fattigare. Men han var ju ett sånt geni på bakelser i alla fall. Han var ju en fruktansvärd skurk.